Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Jag som är ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan visar till att just ni som kollar så ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Och det jag hade tänkt prata om idag, det kanske inte är ett verktyg per se utan snarare en utmaning. En väldigt rolig utmaning som jag ska ställas inför imorgon, eller som jag har valt att ställa mig inför imorgon. Både bokstavligt och bildligt talat. Och vad är det då för rolig utmaning jag ska utsätta mig för? Jo, jag ska nämligen hålla ett litet uppträdande på Norra Brunn, alltså stand-up-komediklubben, eller stå-upp-komedi som det heter på svenska. Då i Vasastan i Stockholm, och det är första gången jag gör något sånt här. Och vad ska man säga, man är lite nervös, har lite så här lätt ångest och rabbfeber, men det är inte så farligt. Jag har ju uppträtt inför folk förr, lite på fester, hållit tal och sånt och kunnat spexa till det med roliga inlagor eller roliga bidrag och annat. Så att jag tänkte att nu vill jag bygga vidare lite på det här och se hur det är att uppträda inför publik och skriva egna skämt. Och ja, göra det på ett sådant där stand-up-sätt som är verkligen stand-up. Och det är något jag vill kunna ta med mig och på middagar, fester och bröllop och annat kul. Så man kan underhålla folk också. Kanske något att bygga vidare på. Jag har ju hört i många år att... är ganska rolig, även om ni kanske inte tror det i de här filmerna ni sett. Kanske jag framstår som väldigt beige och allvarsam och seriös och så. Men jag är inte alls sån på riktigt, inte när min verkliga sida får komma fram så att säga. Och den är lite humoristiska, lättsamma sidan också. Och det är ju den jag avser att utveckla i och med den här stand-up-kursen som jag nu har varit på i helgen. Som då kommer att avslutas med framträdandet imorgon på Norra Brunn. Det är första gången jag gör något sånt här. Och det är kanske något jag velat göra i många år. Folk har ju sagt att ja, men du som är så kul, vad får du allt ifrån? Skulle du inte kunna uppträda på scen framför folk? Jo, det skulle jag absolut kunna göra. Men man har inte vågat ta det där lilla steget än. Visst, jag har hållit föreläsningar och så framför folk tidigare. Och tal. Föreläsningen har varit av mer allvarsam natur. Medan talen kanske var lite mer lättsamma och roliga. Jag fick ju mycket beröm för ett tal sist. Jag höll på ett bröllop. Och då var det några som sa till mig. Men du måste ju gå på stand-up-komedi. Eller lära dig lite av det där. För att du skulle ju kunna göra det ännu bättre. Och bli ännu roligare. Så att ja, jag tog till sist det där avgörande steget. Om att gå en kurs i stand-up-komedi. Och det har jag nu gjort den här helgen. Och imorgon så blir det allvar på riktigt. Och det är inte så lätt det här. Av många skäl. Det är mycket man ska tänka på när man skriver sina skämt. Och jag har inte ett färdigt tema än. Utan det kommer ju skrivas färdigt under morgondagen. Och arbetas under hela eftermiddagen i princip. Så några timmars arbete för 5 minuters framträdande. Det är förberedelse. Det är inte så att man står på scen och improviserar fram allt som sägs. Utan det är noggrant förberett när ni ser de här proffsen, stand-up-proffsen, uppträda. Så att det är en utmaning utöver det vanliga. Och det är för mig ett steg in i en värld som jag inte tidigare tagit så många steg in. Det vill säga den här kulturens och skådespelets värld. Ja, skådespel, det är inte skådespel, jag står inte och improviserar och spelar någon annan, utan jag är mig själv hela tiden. Och det är det som skiljer stand-up från improvisationsteater och sådär annat, att man är sig själv hela tiden. Och det är det ni kommer att se på scenen, 100% Alexander och inget annat. Men för er som kan, imorgon alltså söndag den 24:e, klockan 18 så uppträder jag på Norra Brunn för den som är intresserad. Och jag förstår givetvis om ni tittare inte kan närvara på riktigt eller live då. Men kan ni inte göra det så misströst inte. Jag kommer be någon av antingen vännerna eller syskonen spela in det här. Så att jag kan lägga ut det på min kanal sen. Och blir det bra tycker jag så lägger jag givetvis ut det
det är ju bara om jag skulle vara väldigt missnöjd med mitt uppträdande eller framträdande som jag inte kommer att lägga ut det, men det ska nog mycket till. Och den med rampfebern, den är inte så farlig egentligen. Det är det värsta. Det värsta är att försöka hitta på vad man ska skriva. För det finns så mycket kul att skämta om. Men vad det blir, det får ni se om det kommer imorgon. Annars får ni kanske vänta några dagar tills den filmen är ute. Men det är ett nytt kliv i ens liv att ta stegen utanför bekvämlighetszonen. Och där är det verkligen att uppträda och skämta framför folk. Och jag lovar att det kommer att bli roligt. Det är det som jag är där för att roa och glädja publiken. Och vilket jag hoppas då kunna göra i framtiden om jag vill välja att bygga vidare på det här. Så ett eller flera kliv kan man säga in i en för mig helt ny värld. Som jag inte har varit i sedan barndomsåren när jag gick på så här teaterskola och liknande. Men det kan vara nyttigt att ta ett kliv in i den världen också. Och att försöka utveckla sina sidor som man kanske inte har tagit sig tiden att utveckla tidigare. Så att många steg utanför bekvämlighetszonen, men också en väldigt stor chans att växa. Nu undrar man ju, sitter man och tänker på varför ska Tommy Fasen göra det här? Jag som inte har gjort det innan. Ja, men just där för att växa. Och det gör det genom att bli obekväm. Helt enkelt. Utan att bli obekväm. Ingen tillväxt, ingen personlig tillväxt helt enkelt. Men det var allt jag hade att säga för den här lilla korta filmen. Ett stort tack ska ni ha, ni som kollat slutet. Och på varmt återseende om några dagar. Då kommer jag lägga ut mitt lilla framträdande här på kanalen. Så jag hoppas ni tycker det är roligt. Tyckte ni inte att det var roligt får ni vill säga det och skriva vad jag kan göra bättre. Men än en gång, tack ska ni ha. På återseende om några dagar igen.